Maja är gravid. Men du Elin, jag måste berätta en sak. Jag har liksom gått och burit på det här i några veckor nu. Oj, vad då för något? Du ser helt pirrig ut. Berätta, vad är det som händer? Okej, jag är gravid. Va? Skojar du med mig? Nej men gud, Maja, är det sant? Ja, det är helt sjukt. Jag tog testet för typ 3 veckor sedan och jag fattade ingenting först. Jag bara stirrade på stickan liksom, helt i chock. Men gud, vad kul! Grattis gumman! Hur mår du egentligen? Har du spytt mycket eller? Alltså, jag har varit så himla trött. Typ som att jag har blivit överkörd av ett tåg varje eftermiddag. Och kaffet, jag kan inte ens lukta på kaffe längre. Det är helt sjukt. Klassiskt. Men vad säger Simon då? Är han helt uppe i varv? Han är så söt. Han har redan börjat kolla på barnvagnar på Blocket. Du vet ju hur han är. Han är lite stressad såklart, men mest jätteglad. Men jag dör. När är det dags då? Har ni fått något datum? I början av november, tror vi. Ska på ultraljud om 2 veckor, så då får vi veta mer säkert. Det känns så overkligt fortfarande, fattar du? Jag fattar, verkligen. Men du, vi måste fira. Fast med alkoholfritt bubbel då såklart. Jag är så jäkla glad för din skull, Maja. Men det är så mycket tankar också, vet du. Man börjar fundera på allt. Kommer vi få plats i lägenheten? Hur ska det gå med jobbet? Det är liksom 100 frågor i huvudet hela tiden. Men hallå, lyssna på mig. Det där löser sig alltid. Ni har ju det jättefint hemma. Och jobbet, de får klara sig utan dig ett tag. Har ni berättat för föräldrarna än? Mamma grät i telefonen i en halvtimme. Jag hann knappt säga hej innan hon började planera vad hon ska köpa för stickade kläder. Pappa blev helt tyst först. Du vet ju hur han är. Men sen kom det ett sms. Jag ska bli morfar. Det var så fint. Vad mysigt. Jag kan tänka mig din mamma. Hon kommer ju bli världens bästa mormor. Men du, har du haft några konstiga cravings än? Typ gurka med choklad eller något sånt? Nej, inte än. Men jag är helt besatt av apelsinjuice. Jag dricker typ 2 liter om dagen. Simon bara garvar varje gång han öppnar kulen och ser alla kartonger. Apelsinjuice? Det kunde varit värre. Men du, har ni funderat på namn? Eller är det för tidigt? Alltså, vi har pratat lite. Simon gillar Nils om det blir en kille, efter hans farfar. Jag vet inte riktigt. Jag gillar mer namn som Alma eller Elsa. Men vi får se. Det är ju långt kvar. Elsa är ju så fint. Vet du vad? Jag känner på mig att det blir en tjej. Jag har en sån här känsla i magen, du vet. Vi får väl se om din magkänsla stämmer. Men Elin, tack för att du är så glad. Jag var faktiskt lite nervös för att berätta. Jag vet inte varför. Men gumman, du vet att jag alltid finns här. Jag ska bli den coolaste extratanten i världen, jag lovar. Vi ska skämma bort den här lilla bebisen så mycket. Tack, du är bäst. Men hörru, nu måste vi faktiskt beställa den där fikan. Jag är sjukt sugen på en sån där stor kanelbulle. Självklart! En jättebulle till en blivande mamman kommer här. Jag bjuder. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Maja är gravid. Men du Elin, jag måste berätta en sak. Jag har liksom gått och burit på det här i några veckor nu. Oj, vad då för något? Du ser helt pirrig ut. Berätta, vad är det som händer? Okej, jag är gravid. Va? Skojar du med mig? Nej men gud, Maja, är det sant? Ja, det är helt sjukt. Jag tog testet för typ 3 veckor sedan och jag fattade ingenting först. Jag bara stirrade på stickan liksom, helt i chock. Men gud, vad kul! Grattis gumman! Hur mår du egentligen? Har du spytt mycket eller? Alltså, jag har varit så himla trött. Typ som att jag har blivit överkörd av ett tåg varje eftermiddag. Och kaffet, jag kan inte ens lukta på kaffe längre. Det är helt sjukt. Klassiskt. Men vad säger Simon då? Är han helt uppe i varv? Han är så söt.
Han har redan börjat kolla på barnvagnar på Blocket. Du vet ju hur han är. Han är lite stressad såklart, men mest jätteglad. Men jag dör. När är det dags då? Har ni fått något datum? I början av november, tror vi. Ska på ultraljud om 2 veckor, så då får vi veta mer säkert. Det känns så overkligt fortfarande, fattar du? Jag fattar, verkligen. Men du, vi måste fira. Fast med alkoholfritt bubbel då såklart. Jag är så jäkla glad för din skull, Maja. Men det är så mycket tankar också, vet du. Man börjar fundera på allt. Kommer vi få plats i lägenheten? Hur ska det gå med jobbet? Det är liksom 100 frågor i huvudet hela tiden. Men hallå, lyssna på mig. Det där löser sig alltid. Ni har ju det jättefint hemma. Och jobbet, de får klara sig utan dig ett tag. Har ni berättat för föräldrarna än? Mamma grät i telefonen i en halvtimme. Jag hann knappt säga hej innan hon började planera vad hon ska köpa för stickade kläder. Pappa blev helt tyst först. Du vet ju hur han är. Men sen kom det ett sms. Jag ska bli morfar. Det var så fint. Vad mysigt. Jag kan tänka mig din mamma. Hon kommer ju bli världens bästa mormor. Men du, har du haft några konstiga cravings än? Typ gurka med choklad eller något sånt? Nej, inte än. Men jag är helt besatt av apelsinjuice. Jag dricker typ 2 liter om dagen. Simon bara garvar varje gång han öppnar kulen och ser alla kartonger. Apelsinjuice? Det kunde varit värre. Men du, har ni funderat på namn? Eller är det för tidigt? Alltså, vi har pratat lite. Simon gillar Nils om det blir en kille, efter hans farfar. Jag vet inte riktigt. Jag gillar mer namn som Alma eller Elsa. Men vi får se. Det är ju långt kvar. Elsa är ju så fint. Vet du vad? Jag känner på mig att det blir en tjej. Jag har en sån här känsla i magen, du vet. Vi får väl se om din magkänsla stämmer. Men Elin, tack för att du är så glad. Jag var faktiskt lite nervös för att berätta. Jag vet inte varför. Men gumman, du vet att jag alltid finns här. Jag ska bli den coolaste extratanten i världen, jag lovar. Vi ska skämma bort den här lilla bebisen så mycket. Tack, du är bäst. Men hörru, nu måste vi faktiskt beställa den där fikan. Jag är sjukt sugen på en sån där stor kanelbulle. Självklart! En jättebulle till en blivande mamman kommer här. Jag bjuder. Innan ni lämnar oss idag vill jag bara tipsa dig om att du kan gå in på alfrasvenska.se och göra ett gratis nivåtest för att se hur bra din svenska är. Jag lägger länken till hemsidan här under videon så att du enkelt kan hitta till testen.